Linus, några matcher har du varit borta nu, men ikväll mot Oskarshamn, då är du tillbaka. Hur har det varit de här matcherna när du har stått vid sidan av? Men det är klart det har varit jobbigt och inte varit med och hjälpt laget, speciellt när det har gått lite tyngre. Men det känns bra och roligt att vara tillbaka. Känns du ju tillbaka väldigt, väldigt kort tid ändå efter en sån smäll som du fick. Hur har processen varit de senaste veckorna? Ja, nej, men det har gått väldigt fort att komma tillbaka, men samtidigt så har vi har tagit det lugnt och tagit steg för steg i järntrappan och tagit vissa steg två gånger också. Så att vi har varit väldigt noga och inte stressa fram någonting. Så att, nej, men det är kul att vara tillbaka. Den här veckan har ju varit på och tränat på is igen. Hur har det varit? Riktigt roligt och inte bara vara på is utan komma upp på hallen varje dag och träffa grabbarna. De har man saknat också när man har legat hemma, så att det är roligt. Hur är känslan i truppen just nu efter några tunga resultat bakom oss? Men jag tycker ändå den är bra. Vi har roligt tillsammans både på och utanför isen och haft bra träningar i veckan. Så att det blir bra till ikväll, det tror jag. Precis, matchen ikväll mot Oskarshamn, vad tror du om den? Är det en viktig match både för oss och dem. Så att det kommer bli mycket kamp där ute och vi ska göra allt för att komma härifrån med 3 poäng.